Ja, rapporterna fortsätter som sagt att rulla in i en snabb takt. Jag har med mig nu Lasse Lundgren, förvaltare på aktieansvar. Tjena Lasse. Hej, hej. Hur är läget? Hinner du med och prata med mig verkligen? Ja, det är fullt upp. Det är mycket rapporter. Det är väl egentligen idag som den största dagen har dragit igång, va? Med tungvikterna. Vad tycker du så här långt in i rapportperioden? Är du nöjd eller missnöjd? Jag är nog ganska nöjd. Jag skulle väl imponeras över hur bra man har hållit i kostnaderna. För det har ju inte blivit riktigt den paniken vi såg. Jag tror att många har präglats av vad bolagen sa de första veckorna i april där när Q1-rapporterna kom. Då var det många som pratade om minus 30, kanske minus 40%. Det har hängt kvar lite grann, men det har absolut inte blivit så illa. Ska vi slänga oss in på några av dagens rapporter? Och jag tycker i alla fall att Atlas Copco är dagens höjdpunkt. Och det ser ut som resultatet, eller de flesta siffror kommer in lite bättre än väntat. Jag tror lönsamheten kanske var lite lägre. Men ändå så faller resultatet year on year med ungefär 20% om jag såg rätt. Hur skulle du sammanfatta den rapporten? Siffermässigt så är den ju stark. Det måste man ju säga. Både omsättning och resultat är ju faktiskt bättre än befarat, kanske vi ska säga. Mm. Vi har nog skrivit ner, som jag sa tidigare, alldeles för mycket. Orderingången var väl ungefär som förväntat. Och jag skulle tänka mig, aktien faller lite hittills i alla fall. Så det är nog orderingången man tittar lite mer på. Ja, för om man tittar på orderingången, den är ner 17% tror jag det var i andra kvartalet. Jag tror att den var ner 2% i Q1 och den låg väl kring 0 tidigare. Det här, och jag tror book-to-bill var väl under 1 i det här kvartalet. Och tittar jag på aktien så är den på all time high. Den har gått jättestarkt i år. Vad är värderingen? P/E-tal på över 25? Eller har jag fel? Det låter lågt. Det låter lågt, säger närmare 30 då. Förklara för mig hur det är möjligt att det här verkstadsbolaget kan ha så hög värdering och gå så bra när trots allt orderingången är så otroligt svag och har varit ganska svag ett tag. Ja, det är naturligtvis deras historik. De har ju varit oerhört duktiga på att hantera kriser förr. Jag menar, även i finanskrisen så såg vi aldrig någon större förlust för Atlas Copco överhuvudtaget. Man seglade igenom, marginalen halverades i princip och sen så steg den igen. Och om det här skulle vara bottenpunkten, då är det ju oerhört imponerande. Om det här alltså är bottenpunkten i den värsta lågkonjunktur vi har sett, den djupaste sedan depressionen, då måste man ju säga att det är bra gjort. Men jag tror ju att orderingången från de olika affärsområdena vittnar ju lite om att Q3 kommer ju inte heller bli jättebra. Det känns ju inte så i alla fall. Men de spår ändå något bättre efterfrågan framöver. Så jag tycker de antyder att det här är botten. Ja, absolut. De säger att Q3 känns bättre än Q2. Och det får vi ju verkligen hoppas. Jag menar, det vore ju konstigt annars. Det måste man ju säga. Vad kan man säga om Atlas rapport och när vi blickar framåt mot övriga verkstadsbolag? Kan vi dra några slutsatser kring det? Ja, om man till Atlas stjärnområde, alltså kompressorerna, det gamla Atlas om man säger så, det har ju klarat sig förvånansvärt väl. Jag tror vi hade orderingång ner där minus 14%. Medan omsättningen bara var minus 5. Så att där är det fortfarande bra. Vakuumteknik ska man komma ihåg. Där är det faktiskt orderingången upp 5%. Även om det är lite sämre än tidigare. Men vi hade rekordorderingång tidigare. Om man däremot tittar på de andra två. Som kanske är lite mer mot generell industri. Mer mot fordonsindustri som industriteknik. Då är orderingången minus 33. Respektive minus 31 för energiteknik. Och det vittnar ju om ett betydligt svårare klimat. Faktiskt. Samtidigt är omsättningen där faller ju 27 för industriteknik och 18 för energiteknik. Så att det kanske är någonting sånt vi får se i mer generella industribolag. Vi slänger oss över på Husqvarna. De har ju redan kommit med en positiv vinstvarning. Det var någon vecka sedan och sånt där. Och, minus 2% faller efterfrågan med tidigare prognos om minus 10. Så det är klart bättre. Men det här är ändå topp på trädgårdssäsongen och då har man minus 2. Borde det inte vara bättre när jag pratat så mycket om hemester och allt sånt där? Det kan man ju tycka faktiskt att det borde vara lite bättre. Minus 2 ska man komma ihåg
inte korrigerat för consumer products som man tog bort, eller consumer brands. Så att egentligen var det väl plus 3. Vilket då i sammanhanget känns ganska okej då. Får man väl låta säga. Men där har du ju då en tydlig tiltåt Gardena, affärsområdet Gardena, som gjorde ett fantastiskt resultat. Med en rörelsemarginal på 26,3 om jag inte minns fel. Jag tror att drygt 20 var väl rekordet förut. 26,3 är ju fantastiskt bra. Om någonting så får man väl säga att Husqvarna, affärsområdet Husqvarna, kanske var lite light då. Okej. Men om man blickar framför, det här är en aktie som har också gått hyggligt bra i år, va? Kanske inte fullt lika bra som Atlas. Och det är många som pratar om det här med hemester och så vidare, att efterfrågan ska vara så bra. Men frågan är, hur kommer det se ut? Alltså jag har ju diskuterat med andra förvaltare om att det är inte risken här nu att det blir lite baksmälla nästa år om nu alla ska göra de här investeringarna nu med altaner och trädgårdar och tomter och hus och så vidare. Hur tänker ni? Jo, absolut. Jag håller helt med. Det finns ju en stor risk för det. Jag menar, om vi under vintern här får ett vaccin, eller även om vi inte får ett vaccin, så kommer ju den här medicinska situationen att lugna ner sig till nästa sommar. Så beror det ju lite på vad man har sålt här. För att man kommer ju inte att köpa en ny gräsklippare igen. Det är ju inte den typen av produkter köper man ju mer sällan. Så att har man sålt väldigt mycket nu så kommer nog försäljningen nästa år att bli svår att matcha helt enkelt. Tycker du att marknaden prissätter det? Eller prissätter man att det ska fortsätta vara väldigt stark efterfrågan? Jag tycker att Husqvarna är helt okej värderat på de här nivåerna. Vi ligger drygt 80 kronor. Va? Däremot så börjar jag väl känna just att om vi går mot svårare komps nästa år så blir det kanske lite svårt. Va? Det får inte backa för mycket. Sen är väl den stora frågan att det har ju varit mycket snack om robotgräsklipparna länge och hur det ska gå i USA och så vidare. Jag tror att man behöver se att Husqvarna-märket tar lite mer fart och även att robotgräsklipparna får lite mer traction för att lyfta aktien liksom ännu mer här. Sen om den ska stå i 80 eller 90, det är väl hugget som stucket, men ska vi lyfta från den här nivån och betydligt högre, då tror jag att vi måste se den här robothistorien ta fart. Men hittills så allt är bra. Med, vi har ju ny vd Henrik Andersson på plats. Det känns ju bra, än så länge. Och så går vi över då till en gammal förvaltarfavorit och det är Dometic. När de kom med sin Q1-rapport så var vd Juan väldigt tydlig med att april har varit hemsk. Betydligt värre än mars. Nu har Q2 kommit in. Hur ser den ut? Hur illa blev det? Den här är ju betydligt bättre än väntat. Siffermässigt så är ju framförallt resultatet då betydligt bättre än väntat. Så att även här så har man varit duktig på att hålla i kostnaderna. Men samtidigt om jag tittar på Dometic. Jag har ju klagat lite på dem tidigare för att deras orderingång, eller deras organiska tillväxt ska jag säga, har ju, den har sjunkit i ett par år. Och nu kommer det här kvartalet så är det väl ner närmare 40%. Visserligen håller man upp marginalen bra. Det har de varit duktiga på tidigare. Även om det är lägre än vad det ska vara i Q2 som är säsongsmässigt ganska starkt. Aktien har ju i princip helt återhämtat sig från det stora fallet där i februari-mars. Och jag tycker ändå när jag läser rapporten att det är fortsatt osäkert. Man har sett en viss förbättring i efterfrågan här under andra halvan av maj och framåt. Varför är det fortfarande en förvaltarfavorit med tanke på hur efterfrågan har liksom gradvis sjunkit i ett par år? Jag tror att det har varit en bra story faktiskt och kanske just att man har lyckats hålla i kostnaderna som man har sagt så har man en viss trovärdighet bakom den här storyn. Man har ju faktiskt flyttat en del produktion från Kina till Mexiko, man har gjort en del förvärv. Så Juan har ju lyckats ganska bra där. Sen har man ju haft en ganska svår marknad emot sig och där har man väl ändå lyckats hålla i kostnaderna. Men jag kan hålla med dig att framtiden ser ju lite svårare ut och det gäller väl många bolag där man säljer väldigt dyra produkter. För det vi hittills har sett av den här krisen, det är ju bara den akuta fasen och nu har vi ju fortfarande enorma stödåtgärder vilket gör att många kan behålla sin disponibla inkomst. Frågan är ju hur det ser ut i höst här, om arbetslösheten börjar komma höst och vinter.
Ja, för det är lite det min känsla när jag tittar på många av de här rapporterna, att den allmänna marknadsvyn är att det här var botten. Det blir inte sämre än så här. Och som du nämnde med Atlas och även Dometic som håller upp marginalerna, kan det inte bli, blir det inte sämre än så här, ja, men då är det ju faktiskt en riktigt bra bas när vi går framåt. Men osäkerheten känns ju ändå som att vi vet inte riktigt vad som kommer hända i höst. Är det så ni tänker också då, eller? Ja, alltså osäkerheten är ju monumental. Och jag tror att många har underskattat hur mycket stimulanserna, de finanspolitiska stimulanserna, speciellt i USA med CARES Act, och man har alla möjliga Paycheck Protection Program och så vidare och så vidare. Men alltså att man ger $600 extra i veckan till alla som kan få arbetslöshetsersättning. $600 extra i veckan. Mm. Det är $2,400 i månaden. Utöver vad du har tidigare. Det är en enorm boost till disponibel inkomsten. Nu slutar det här den sista juli då. Mm. Men nu kanske det blir en förlängning med Heroes Act som de kallar det. Då skulle det bli en förlängning ända till januari. Vi får väl se hur det blir. Det kommer väl in lite valpolitisk taktik här. Så att, ja. Men absolut. Om vi stannar på dubbelsiffrig arbetslöshet i USA liksom i vinter eller i höstvinter och även i Europa här, så det är ju svårt att se att man går och köper de här dyra produkterna då. Ja, det blir intressant att säga. Du, jag tänkte att vi skulle avsluta med en aktie som vi inte har pratat så mycket om, och det är Q-Linea, säger man så. De kom i rapport idag. Det var väl inte någon omsättning att tala om. Förlusten ökade lite mer tidigare år. Men jag vet inte, hur relevant är en kvartalsrapport för ett sånt här bolag? Nej, det är inte relevant alls. Och för Q-Linea då, som man brukar Q-Linea. Säga. Q-Linea, vad sa jag? Q-Linea, det lät bättre. Lite svensk version. Q-Linea då, de har ju inte bara sålt sin produkt än. Utan det här har varit ett kvartal där man har samlat in data inför kliniska tester i höst. För man ska få den här produktgodkänd i Europa då, i första hand. Och nu är man i princip klar med insamlandet av data. Så nu ska man gå igenom de här, göra de här testerna under hösten. Och så hoppas man då få ett godkännande någon gång i början på nästa år. Och hittills så verkar ju allting on track. Man har signat upp, jag tror att det var Akademiska, va? Som en utav de här. Jag tror man ska ha på tre olika ställen. Det här gäller alltså att testa hur och validera att den här maskinen då, Astar, fungerar bra och ger relevanta testresultat. Och de hade en riktad nyemission. De drog in, vad var det, 270 miljoner tror jag i juni. Är det för att fortsätta att investera då i den här utvecklingen, misstänker jag, för att få ut den här produkten på marknaden? Ja, absolut. Det är det ju. Man hade väl kanske inte behövt ta in pengarna just nu, men man har pengar så det räcker. Men det var väl ett bra läge helt enkelt i marknaden att ta in de här pengarna, så räcker det lite längre då. Kommer ju absolut inte att behövas först någon gång nästa år i så fall. Vad tror du, när kan det här bolaget vara up and running och ha liksom varit kommersiellt tillräckligt starka för att visa tillväxt och lönsamhet? Ja, lönsamhet dröjer nog ett litet tag, men vi hoppas ju att vi får ett godkännande i början på nästa år, att vi säljer den första maskinen redan då. Okay. Så exakt. Att det ser bra ut. Ja, du Lasse, vilka rapporter ser du fram emot framöver då? Ja, man måste väl titta på de riktigt stora naturligtvis. Det blir oerhört spännande att se vad Volvo säger. Mm. Kommer imorgon, va? Ja, jag har med det. Vi hade Haldex idag som pekade lite grann på, de pratade om lastbilförsäljning minus 59%. Nu har ju de inte samma geografiska tilt här som Volvo då, så att, men det är klart att Volvo blir väldigt, väldigt spännande. Ja, det ser fram emot. Det ska vi prata om imorgon. Inte du och jag, men jag och en annan gäst. Kul att snacka med dig, Lasse. Gå tillbaka och jobba nu. Jag misstänker att det finns en del att göra. Yep. Sköt om det. Tack. Hej på dig. Hej.